Välkommen till SFI. SFI, svenska för invandrare, är en grundläggande utbildning i svenska språket för dig som inte har svenska som modersmål. Vi erbjuder studier på dagtid, 15 timmar i veckan. SFI börjar med en introduktionskurs. På SFI får du lära dig svenska. Att höra och förstå svenska. Att prata svenska. Att läsa och att skriva svenska. Du får också lära dig om det svenska samhället och den svenska kulturen. Studieväg 1 riktar sig till elever som har kort eller ingen skolbakgrund. På studieväg 1 finns kurserna A, B, C och D. Studieväg 2 riktar sig till elever som har mer studievana, men med en skolbakgrund som är kortare än motsvarande svensk gymnasieskola. Inom studieväg 2 studerar eleverna i kurs B, C och D. Studieväg 3 vänder sig till de elever vars skolbakgrund motsvarar svensk gymnasieskola eller som har deltagit i högskolestudier. Inom studieväg 3 finns kurserna C och D. Första veckan på intro får du information om skolan. Vi gör en bedömning av din språknivå och vilken studieväg och kurs som passar dig bäst. Du får information om och inloggningsuppgifter till dator och It's Learning. Efter en vecka börjar elever som ska gå på studieväg 1 i sin klass. Elever som har studerat svenska tidigare, men på andra platser, får också börja i sin klass efter första veckan. De som är nybörjare på svenska stannar kvar på intro och får en nybörjarkurs i svenska i 4 veckor. Sen börjar även de i sina klasser. Skolan i Sverige. Skollagen är en särskild lag om skolan i Sverige. Skolverket är en myndighet som ser till att skollagen följs och att undervisningen i hela Sverige är likvärdig. Skolverket skriver kursplaner om vad man ska kunna i alla olika kurser och ämnen i grundskolan, gymnasiet och vuxenutbildningen. Varje kurs på SFI har sina särskilda mål. För att bli godkänd på kursen och få fortsätta på nästa kurs måste du uppnå målen. Skolverket ger ut nationella prov för att säkerställa att kvaliteten och kraven i varje kurs är lika i hela Sverige. När läraren bedömer att du har nått målen i kursen får du skriva NP. Studieplan. Alla elever ska ha en egen studieplan för att sätta upp mål med sina studier. Studieplanen skrivs tillsammans med skolans studie- och yrkesvägledare. Alla elever får ett preliminärt slutdatum för sina studier på kursen, men det är möjligt att slutföra kursen på kortare tid. Att studera på SFI. Läraren. Läraren undervisar dig på SFI och visar hur du ska studera i skolan och hemma.
Det är bra om du har en mobiltelefon, för då kan du ladda ner appar som du kan träna extra på hemma och i skolan. Du studerar på SFI och följer ditt schema. Du gör de uppgifter och läxor som din lärare ger dig. Du tar eget ansvar för dina studier i skolan och hemma. Det betyder att du frågar när du inte förstår, är aktiv på lektionerna och tar hem dina uppgifter och repeterar hemma, använder språket utanför skolan. På så sätt kan du själv påverka hur lång tid det tar att bli klar med kursen. Alla har olika förutsättningar och behöver träna på olika saker, på olika sätt och olika mycket. Frånvaro. Var rädd om din plats på SFI. Det är viktigt att du alltid anmäler om du ska vara borta från skolan. Elever som är borta utan att ha talat om det i förväg kan förlora sin plats på SFI till någon annan. Det är många som vill studera på SFI nu. Det är kö för att få studera här, så var rädd om din plats. Studiehjälpmedel. I vårt samhälle är det viktigt att kunna använda digitala verktyg som till exempel mobil, läsplatta och dator. Man måste kunna detta för att till exempel köpa biljetter, betala räkningar, söka information och kommunicera. Mycket viktig information kommer genom SMS och e-post. Därför tränar vi på att använda digitala verktyg på SFI. It's Learning, Office 365, Teams, QR-koder och inläsningstjänst är några av de digitala verktyg och program som vi använder oss av på SFI. Välkommen till VUX och svenska för invandrare. Vi önskar dig lycka till med dina studier och en bra tid här hos oss.